get the zoom in. How zoomed in do you want it? No, come closer instead. But then his hands perfect. Get cut off. It's no problem. Vi ska säga hej. Vad ska vi säga? Vi säger att idag fortsätter äventyret. Ja, det kan du säga. Tjena. Idag fortsätter äventyret. No, the Rubik cube looks nice. It's like multicolored and you're kind of monochrome. Multicultural. Multicolored. Svenska klubben in the house. The sky. Okej, nu kör vi. Tjena. Denna veckan så tänker vi prata om toppen på våra två topp 5-listor. Äventyr. Om våra äventyr här. Våra bästa saker med Oxford. Bästa. Och sämsta saker med Oxford. Det kommer bli häftigt. Det kommer nu. Dåliga saker nummer 3. Engelskan. Det är hon som är så söt. Jag måste komma på något smart att säga. Något som gör att hon förstår hur komplex och speciell jag är som individ. Att jag inte bara är en sån som går genom vardagen som en zombie, utan tänker i flera steg. Hello, how are you? Dåliga saker nummer 2. Stressen. Som en blixt ur en klar himmel sveper den in en fredagkväll. Som en vind från bortom horisonten sveper över västerns utbredda marker. Stressen. Det ständiga fältslaget som man nästan tycker att det innebär att kämpa igenom 2 uppsatser i veckan. Vi tycker väldigt synd om oss själva. Det är ungefär halva poängen med att gå här. Gudarna avundas oss. Så skriver en gammal romersk eller grekisk poet. Det tror jag stämmer. Men inte här. Definitivt inte här. Här finns det alldeles för mycket att göra. Har jag nämnt det? Att vi gör mycket. Pluggar. Skriver. Alldeles för mycket. Men man gör det ihop, som sagt. Man har vänner. Man har kamrater. Kamratanda, men inte kommunism. Men kamratanda ändå. På ett bra sätt. Och jag tror att det är värt det. Men sen förstår man att nej, det handlar bara om att överleva. Man har aldrig riktigt en timme över och det jag tänker när jag ser mina kära vänner kämpa det är att jag är i alla fall inte ensam. Och då tycker jag att man känner en lagkänsla i sin intellektuella ensamhet på sitt lilla rum i ett torn någonstans långt bort. Det är inte bara du. Du är ingen ö, vad John Donnell säger. Eller han tycker det förresten, ja just det. Nej, du är inte ensam utan alla ska ta sig igenom det här. Och då inser man poängen, tror jag. Dåliga saker nummer 1. Kulturskillnader. Jag hade stora förhoppningar. Oxford, vilken grej! Vilka människor som säkert går där. Vad mycket vänner jag skulle få. Allting skulle bli helt perfekt om det bara inte vore för punkt nummer 1. Alla tror att jag är homosexuell. Missförstå mig inte, jag har ingenting emot någonting som har med homosexualitet att göra. Det är bara att det är lite opraktiskt att folk antar att jag är lagd åt ett håll som jag inte är lagd. Allting var jättetrevligt i början. Det var massa välklädda andra- och tredjeårskillar som kom fram och pratade med mig på diverse klubbar. Och först senare jag förstod att de inte riktigt hade samma tanke som jag med våra samtal. Jag tror det kan finnas en mer framträdande gaykultur i England på grund av att det finns en mer framträdande lärdkultur. I Sverige så har killgäng liksom inte lika grabbig attribut, känns det som. Och det kanske är så att de ser att jag är mycket motsats till det. Så de tror att jag är homosexuell. Men det är opraktiskt! Bra sak nummer 2. Sak nummer 1. Och nu till punkt 2. Och det är faktiskt så att punkt nummer 1 är så fantastisk, så otrolig, så pyramidalt storslagen att punkt nummer 2 faktiskt är att snart är det dags för punkt 1. Alltså vi har ju inte en punkt nummer 2. Det är ju så, vi har bara en punkt nummer 1. Ja. Bra sak nummer 1. Christchurch. Till sist, den bästa punkten på Eriks och min lista är Christchurch. Det är ett av de 38 collegen som utgör Oxford University och det är Eriks och mitt college. Och det som är så häftigt med det
är att det finns så mycket historia mellan de här väggarna. Albert Einstein har gått här, Lewis Carroll har gått här, John Locke har gått här. Och inte minst arkitekturen är helt otrolig. Jag kan ju visa er. Häng med! Peckwater. Det här alla andra och tredjeårselever bor och det här Erik och jag kommer bo nästa år. Rätt nice. Det här är Christchurch bibliotek. Och jag vet att där uppe i ett rum skrev Lewis Carroll Alice i Underlandet. Ganska häftigt. Nedvåningen är inte riktigt lika fin, men det är där Erik och jag brukar sitta och plugga i alla fall. Det här är en annan fantastisk plats där vi får möjligheten att vara. Här äter vi lunch och middag och ni kanske känner igen den från Harry Potter-filmerna. Kul att ni har varit med oss idag och hoppas att ni har njutit av videon. Om ni vill se en presentation av oss från tidigare kan ni se den där. Och om ni vill se förra veckans avsnitt kan ni kolla den där. Och med de orden så tackar vi för oss och vi ses nästa vecka. Men Erik, du har ju inte bytt om.